programmet. Det är ju V4 start 14:45, för det första loppet är ju Västkustens pärla, ett Montelopp. Oj. Det är de bästa ryttarinnorna som ska göra upp om segern. Sidan 28 i programmet, lopp nummer 1, V4 avdelning 1. V4 kostar 2 kronor raden och Sörens analys lyder. Jag har hittat 3 A-hästar där som jag tycker man ska sträcka. Nummer 2 Robin Hood, nummer 5 Rubacori Alka och nummer 7 Viking Olympic. De känns hetast för mig. Jag tror ju att nummer 7 Viking Olympic är den klart kapablaste hästen. Körs ju av den tidigare montédrottningen Åsa Svensson. Hon är väl duktig fortfarande, men Sofia Adolfsson har ju blivit bättre sista året. Hon har gått förbi statistiskt sett. Rids av, inte körs av. Rids, förlåt. Självklart ska jag säga rätt. Rids av. Så jag tror ju någon av de 3 vinner. Tar man ytterligare tycker jag man ska tänka på nummer 1 Dynamite Light och nummer 3 Lorina Citron då, med just den här Sofia Adolfsson. Så 5 mästare är väl sträckvärda, och tar man ner det till 3 så är det de jag har sagt. 2, 5, 7. 2, 5, 7 V4 avdelning 1. Vi vänder blad till V4 avdelning 2. Det är ett 2-åringslopp, men vi kan ju säga grattis till de här hästarna alldeles strax. Alla hästar fyller år på nyårsafton, så då blir de ju 1 år äldre. Vilken häst kommer skära mållinjen först, Sören? Ja, det är inget lätt lopp på det viset då, men jag tror ju att den som har kommit längst i utvecklingen är nummer 10 Hittebar, men där måste han ju också ha gjort eftersom han står 20 tillägg. Men vettig chans att vinna loppet räknar jag med. Men på någon lapp kan man nog chansa nästan på allihopa. Alla hästar? Jag hittar egentligen ingen stor skillnad på dem på start. Men Better Nice är väl en rätt så bra häst i alla fall. Har bakspår då, så man vet inte riktigt var den hamnar i loppet. Men skulle den funka för den och komma runt snabbt och kanske sitta i var bland de 3 främsta in i första sväng, så tror jag den har en vettig chans. Men grundtanken är att Hittebar vinner loppet. Ser ju smidig och bra ut när den är ute och värmen är lugnt i alla fall, Hittebar. Så jag såg inga fel på den. Men jag varnar egentligen för allihopa kan vinna på något sätt om de har en riktigt bra dag, det tror jag. Ett öppet lopp alltså. Notera att 2014 års vinnare utav Olympiatravet har sin första starten avkomma. Det är nummer 3, Denkos Big Boy, som är efter Solvato. Mycket spänd är jag på den hästen i alla fall. Englund, vi vänder blad till V4 avdelning 3. Torox lopp. Struken är häst nummer 2. Och här vill du åka till Italien och besöka en vulkan. Ja, det kan man göra. Du tänker på nummer 12 Vulkan, och det är så du presenterar den hästen förmodligen. Precis, italiensk född. Ja, men det är nog en ganska bra häst. Tyvärr inte sett den än på banan, men det är bra rapporter på den. Och den möter faktiskt ett enkelt gäng, så att den borde vinna om den inte är bara, eller om den bara är någorlunda bra för dagen, så borde den vinna. Och det är, alla rapporter säger egentligen att den är det, att den är bra alltså. Kommer du välja att spika? Ja, jag måste göra det, för jag klarar det. Det blir för dyrt annars. Jag måste spika någon, och då blir det denna nummer 12 Vulkaner då, på ett mycket starkt uppsnack från Magnus Dahlén där tidigt i veckan. Så kan jag säga. Men du kommer spika en häst du aldrig har sett i hela ditt liv? Ja, det är ju faktiskt en teknik man måste lära sig. Man kan inte bara spika hästar man själv har sett, för då kan du inte spela massor av omgångar. Du kanske inte har sett många av hästarna, så du måste gå på lite hörsägen också. Och jag har tagit fram det jag kan, och det låter väldigt bra om den alltså. Så du är lite rädd för den tanken. Du har lärt dig det och inte spika hästar. Nej, jag har inte lärt mig. Jag frågar för att publiken ska lära sig. Ja, precis. Och jag säger att det är inte alls farligt att spika en häst man inte har sett. Men man får ju ta omtag på den i så fall om det är fel. Så att man, det är ju inte bara en gång du ska spela med den hästen i loppen. Då är ju alltid chansen att komma igen. Du vet ju, uthållighetsspel gäller ju. Trav är ett uthållighetsspel, är ju ett av Sörens motton. Vi kommer att höra Wendelsbergs Lucior sjunga här idag. Lucia-loppet i V4 avdelning 4. Ett storlopp, 15 hästar. Det är upplagt för en skräll i V4-avslutningen, Sören.
Det tycker jag också, speciellt då när den bästa hästen, Kindy Kane, säger jag utan att blinka egentligen. Det är bästa hästen, men det finns en hel del frågetecken runt den för dagen. Men det som är kul tycker jag är att Vejo lägger på den knäkappen för första gången i livet idag. På grund av att den fick ett annat steg när den var tvungen att gå med skor senast. Den slog sig väldigt på knäna och idag får den knäkappen för att skydda så han inte blir rädd, så hon inte blir rädd för den eventuellt om hon slår sig på det viset. Då. Så att det är en jättebra häst, men om det gäller att det är jättebra betyder att den vinner idag, det är mer tveksamt. Så att jag tycker att det är upplagt för en skräll. Har vi någon skräll då, Sören? Ja, det har vi väl inte. Jag tror ju en hel del på nummer 7, Timotej Godis, där som har varit ute i en lugn värmning. Vi har ju även nummer 12, Dancing Queen Diablo, som var jätteduktig senast. Men det är ett krångligt läge att stå i innerspår på tilläggsvolten. Det är ett absolut ett krångligt läge. Så att det är inget som säger att den kommer att lyckas, men det finns en liten chans. Såg även en fidus där i senaste starten i Halmstad som jag skulle följa på starter. Och det är nummer 9, Darshana, där, som jag tyckte så trevlig ut. Och Jeppson upp idag, det är väl en av mina tänkbara fiduser i loppet. Eller outsiders i loppet. Så sammanfattningsvis, vi spikar nummer 12, Vulcano NP i V4-3. Ja, precis. Vi tar lagom många i början, men framförallt så målar vi i V4-4. Det är det loppet som blir dyrast under dagen. Ja, och man kan ju chanspika hit bara i andra, men på en annan lapp kan man ju ta nästan allihopa. Och sen får man räkna hur mycket man tycker man ska lägga på en V4. Men det finns hygglig chans att vinna på den, det tror jag. Eller få in den rättare sagt. Mm. Spännande. En av dagens absoluta höjdpunkter, eller den absoluta höjdpunkten, är ju Legolas Minne som körs som lopp nummer 7, V75 avdelning 3. Loppet körs för att hylla en av svensk travsports absolut största ikoner och hästar genom alla tider, nämligen Legolas, som tränades av Thomas Nilsson och ägdes av Marco Anic. Så här såg det ut för några år sedan när Legolas hyllades med ett Hall of Fame-inslag.